Känns som Monsters, och välkommen tillbaka till vår survival-serie. Så ja, jag gjorde det igen. Jag råkade ta bort videon. Ja, jag hade helt enkelt spelat in ett nytt avsnitt efter det här. Här uppe i den där grottan där jag lämnade videon, bara helt mitt i allting. Ja, jag skulle rensa min videomapp i alla fall på min dator. Och då tänkte jag inte på att jag hade en annan del där. Så ja, den delen är borta, men i alla fall, här inne fanns det ingenting. Det var lite zombies och grejer. Och här, jag grävde fram lite och hittade en grotta. Här är det 6 diamonds. Och om man fortsätter gå här. Inte den lavan. Det är vid någon lava, det var... Okej, mitt svärd gick slut. Det var något annat ställe, var det typ 4 diamonds eller någonting. Var det inte där? Bara för det hittar jag inte. Oh, här nere är det, tror jag. Ah, man går förbi här. Så i alla fall. Jag ber väldigt mycket om ursäkt. Det var mitt fel. Jag ska försöka aldrig göra det igen. Ni tror säkert att jag har fuskat fram diamonds nu eller någonting. Men jag lovar, jag har inte det. Jag skulle aldrig göra det. Aldrig en let's play. Det skulle vara för lågt. Ska vi se. Där. Det är 4 diamonds där. Inget vapen. Utan axe. Okej. Okay. Så här har vi 4 diamonds. Och ja. Det vill jag visa. Och jag har gjort lite mer bokhyllor till enchanting tables. Ja. Typ. Jag tror det var 7 mer bokhyllor. Så ja. Det var i princip det jag gjorde i det avsnittet. Så jag vill bara berätta det. Så att ni förstår. Typ. Lite vad som har hänt. Jag ber väldigt mycket om ursäkt för det. Ifall ja. Jag vill bara att ni ska veta att jag skulle aldrig fuska fram diamonds. Det skulle vara så tråkigt att göra en let's play. Vad är då idén med en let's play? För grejen är att ni ska se när jag spelar Minecraft. Och då är det inget kul om jag fuskar liksom. Så i alla fall, vi går tillbaka till vårt hus. Och jag har en skylt till uppdragsrummet. Så ja, vi ses där. Så nu tillbaka till vårt hus och det är en creeper på övervåningen. Åh, det var nära. Jag trodde den skulle dö av 3. Så ja, ni ser, jag har lagt till lite mer bokhyllor än vad det var innan. Inte så jättemycket, men lite. Så nu går den upp i level 20. Så ja, vi behöver bara några bokhyllor till. Vi behöver göra så och dit. Det är allt vi behöver. Så, ja, jag antar att vi ska göra ett svärd och sen ska vi gå och lägga oss. Så. Okej, så nu ska vi lägga till skylten i uppdragsrummet. Hur ska vi lägga nu? Nu när vi har gjort allt. Jag tror nästan vi måste snart göra ett till rum. Hur ska vi göra det snyggt? För det blir fult om vi sätter så där. Om vi gräver in här. Lite snabbt. What? Ja, just det, jag gjorde rummet för stort först. In. Och så sitter liksom... Jag ska bara göra det lite snabbt. Jag ska inte göra det hela rummet just nu. Oh shit. Det är inte bra. Ah, ja. Så ja, skylten kommer i alla fall sitta... Den sitter på trä. Skylt sitter på trä. Jajamän. Vi har trä där. Så. Bygg en stor vulkan. Och den är av... Ska vi se här. Jas Jonsson. Stort i, annars får jag inte leva längre. Sådär. Så jag hann i första skylten in i uppdragsrummet. Det var inte det. Så, ska jag okej? Ja. Grattis antar jag. I alla fall. Jag känner att vi ska fortsätta
vårt äventyr. Vänta, vart var en diamond pick? Där, okej. Okay. Vi ska fortsätta äventyret mot fortune pickaxe. Och jag har lapis, som ni säger, hittade jag i grottan som det var zombies i. Inte den grottan där det var diamonds. Så det är också bra. Jaha. Visst är det att creepers släpper bara 30% av de blocken och springer upp. Det är därför man aldrig har tillräckligt för att bygga ihop det. The more you know. Vi hugger lite av de här sockerrören. Ska se. Det blir en bokhylla. Okej. Se vän, jag har gått. Just det, jag kan också visa det. Jag hittade någonting väldigt speciellt på andra sidan berget. Så det är fortfarande Extreme Hills. Fast ett annat berg. Och det är där jag också tänker att jag skulle kunna göra vulkanen. Men det kommer jag inte göra nu. Uppdraget med den här är att vi ska göra klart enchanting-rummet. Och sen ska vi enchanta och hugga under diamondsarna. Och enchanting-tables är också uppdaterade. Så man ser lite av vad första enchantet kommer vara. Och det tar inte alla levlar att enchanta nu. Vilket är helt OP. Så jag vet inte hur de tänkte med det. Man behöver fortfarande vara i level 30. Men det kostar bara 3 levlar att enchanta. Jag förstår inte riktigt, men ja. Jag antar att de har någon tanke med det. Jag kanske inte vet att man ska förlora alla levlar. Fast ja. Då kan man enchanta hela tiden. Om man har en XP farm. Det går ju skitfort att enchanta allt till level 30. Men, det är Mojang. Här, kaniner! Så det är därför jag också har Rabbit Hide och Raw Rabbit, för jag har dödat några. Jag vill få en Rabbit Foot, för man kan göra Jump Potion. Då. Jag ska se, Rabbit Foot av dig. Pang. No. Ja. Men vi ska leta efter Sugar Cane. Tack. Wow. Vänta här. Okej, det här ser väldigt läskigt ut. Here, Brian härjar här. Oh my god. It must be. Nej, men seriöst. Det ser väldigt coolt ut. Okej, parkour. Om jag inte klarar här, då försvinner allt vi äger. Okej, det var inte direkt den svåraste parkour jag gjort. Så. Så springer vi igenom, så gör jag. Jag är på väg hem. Jag vet inte riktigt vart jag är. Ah, jag vet vart jag är nu. Där framme i vårt berg. Tror jag. Ja. Det är det. Här uppe är kaninerna. Ska vi döda korna? För vi kommer behöva deras läder. Let's kill them. Då får vi också lite mat, vilket är bra. Döda. Så, tack. XP. Det är kanske snart level 30. Det är ju väldigt, väldigt bra. Kom igen. Det börjar bli nattko. Jag har inte tid för det här. Tack. Så. Man ska ta dem framifrån. För då ska de springa mot den. Och då är det mycket lättare. Så. Okej. Okay. Vad är du där uppe? Tack. Ja, det kommer bli monster när jag kommer hem. Men, vi fick 8 läder. Det räcker väl till 8 böcker. Så, 8 böcker räcker till. Ja, det räcker till 2 böcker. 2 bok. Det räcker till 8 böcker. 8 böcker räcker till 2 böcker då. Så. Logik. Tack. Vårt hus är precis bakom den här kullen. Jag borde känna igen det här berget nu, känner jag. Men det gör ni inte. Jag är besviken. Ja, ni kanske känner igen det. Och här är någonting. En liten trappa ner. Ja, så missar jag. Jag är snäll, ingen monster i mitt rum. Hej, Spinder. Man får inte klättra på mina väggar. Då dör man. Sådär. Jag vet att en creeper kommer komma ner för trappan och sprängas nu när jag sover. Jag ska sätta ut torches i mitt rum. Mitt hus, inte mitt rum.
Ja, vi behöver mer torch. Nu borde det inte spana snart. Hej! Creep. Vi grillar det här. Ja, jag har lite mat här. Det är ju bra. Jag går ner och planterar mer sugarcanes. Jag tror det är mer effektivt om vi planterar alla sugarcanes vi får än att... Än att bara göra böcker direkt. Okej, okay, let's go. Så. Okej. Okay. Så när alla de här har växt, då kommer vi få as mycket. Och då kommer vi förmodligen kunna göra klart vår chatting room. Så, ja. Det är bra. Vad ska jag göra nu är en bra fråga. Vi kan gå runt och döda lite får. För nu har vi lapis, så nu kan vi göra Sverigeflaggen. Jag ska se, vi har den en wool. Det är allt vi har. Man kan också göra av strings, men vi ska spara all string. Så vi kan göra bows. Till dispensers. Ja, det var all wool vi hade. Nej, vänta, där. Okej, vi kan göra Sverigeflaggen nu. Vi tar... det. Eller hade vi? Ja, vi hade redan färdig. Whatever. Nu ska vi en Sverigeflagga allihopa. Sådär. Så ska vi göra... kan vi inte göra hela? Oh, fuck. Jag... åh, nej. Skit. Man måste göra en blå banner. Då skulle vi gjort om all wool. Fan. Ja, vi behöver hugga 5 får. 5 får. Det finns får vid bergen. Så det borde gå rätt fort. Hej zombie, hur mår du? Bra, tack, hej. Vart är alla bergklättrar får? Hallå? Kom får. Får. Där är ni. Ja, en. Där grisen. Hur fan kom den grisen upp där? What? Jag tror att han är galen. Okej, okay, ska vi försöka göra en 360 upp på det där trädet och slå han i luften? Nära. Dö. Tack. Ska dra det där fåret. Hej. Vart är dina kompisar? Här är dina kompisar. Okej, vi fick en. Kan man få? Man kan ändå inte ens få fler än en. Vart är alla får? Det brukar ju vara fullt av dem. Jag brukar bara inte bry mig. Det var får där, det kommer jag ihåg. Vi alla råttor, kaniner. Typ samma sak. Alltså det är typ råttor med stora öron och en blupsvans. Jag lovar att alla blir fett sura som har en kanin just nu. Hej, här är ni. Här håller ni hus. Tack. Bomben. Skvätter, nej. Här är mycket för. Okej. Okay. Ska vi göra all det till blue? Och den till blue, det gick inte. Måste ta ett vitt får, av någon anledning. Nom. Så... där! Okej, nu kan vi göra en Sverigeflagga. Vi ska bara gå hem. Så nu tillbaka och vi ska hugga ner den här för den är ful. What? Hallå? Hallå! Så, nu tillbaka och den är borta. Ja, vi förlorade helt precis all mat. Okej, okay, I don't care. Okej, okay, nu är det dags. För Sverigeflaggan. Du.
Vart? Jag vet inte vart jag ska sätta den. Ska jag sätta den där eller där? Där. Det ser bra ut. Så ja, vi ska ha två stycken. Men vi har inte tillräckligt med lapis just nu. Jag vill spara lapis till en chant. Så hur går det för er här nere då? Har ni växt? Såklart inte. Oh, jag är besviken på er. Ni måste växa snabbare. Vi skulle kunna gå ner och fixa stranden så länge. Även något sand. Sand. För det har vi ju sagt att vi ska göra i typ 1000 år, men det har vi aldrig gjort. Har vi inte redan huggit bort den här? Jag menar att vi gjorde det. Gjorde vi inte det? Kanske vi inte gjorde. Ja, det måste väl göras någon gång. Okej, nu är den klarhuggd. Klarhuggd. Så jag tänker, vi har inte så otroligt mycket sand. Så själva grunden under sanden lägger vi kullersten. I know, det är snålt. Whatever. Man kommer bara se sanden. Så ja. Det kommer väl bli rätt snyggt, antar jag. Och sen nu ska det liksom ner. Eller vad man ska säga. Så där. Jag vet inte om kabelsen kommer räcka. Så. Det är inte allt, va? Nej. Jag tror det kommer... Ja, det går. Var ska vi få tag i all sand? Det finns på botten. Det kommer ta år att hugga. Ja. Och någon sa det där med villagers. Man skulle ge dem en... Jag ska bara läsa så jag inte säger något fel. Man behöver slänga en slowness potion och sen högerklicka med ett guldäpple. Och sen får man vänta. Så, ja. Det är bra att veta. Ett zombie. What? Han bara försvann. Jag tänkte... Oh shit. Nu behöver vi göra bomben. Fan, vi behövde inte. Kan inte ni växa? De växer upp så långsamt. Ska se. Japp, där var en strand. Rätt snyggt. Den stranden där borta är fett snygg. Men, ja, som sagt, vi kommer göra broar till alla. Det har vi inte riktigt... Jag har inte riktigt tänkt på. Jag tänker bara stå här och göra lite annat, så... Ja, vi ses när det är färdigväxt. Så nu är vi tillbaka och ja, de har växt färdigt, tror jag. Så du kollar på massa YouTube-videos typ en halvtimme nu. Så tydligen tar det 6 minuter eller typ en kvart för varje del att växa. Så ja, det tog riktigt lång tid i alla fall. Det regnar precis när vi ska spela. Det är ju perfekt. Jag gick upp av någon anledning, jag skulle ju hugga den. Hej, Skelly. Så ja, vi hugger allt. Se hur mycket vi får. Jag tror vi kommer få runt en stack. Om vi plockar upp allt. Eller? Okej, det var helt fel beräkning. Hur mycket kan jag ens få av det där? Tänk om vi inte ens kan göra klart nu. Bokhyllor. Då blir jag sur. Vi har läder och 2 böcker. Det här lädret kommer inte räcka. Kan man använda det som läder? Jag vet inte. I alla fall. Vi har lite papper. 42, vi kommer kunna göra 14 bakhyllor. Bakhyllor. Nej, det kan vi inte alls det. Shit. Okej, man kan inte använda rabbit hide. Vi måste ha mer läder. Perfekt, alltså. Ja, då var det hon även. Jag ska se 8, okej, bra. Hejdå. Let's do some books. Okej, så vi kommer inte kunna göra många bokhyllor. 16 delas på 3, vi kommer kunna göra, ja, typ 5. 5 bokhyllor. Det kommer säkert inte räcka, tyvärr. Vi får se. Trädet räcker inte. Shit. Där har vi en.
nu räcker det precis. Så, och så. Om det räcker nu, då så kommer jag dansa. Oh my god, det räcker precis. Snälla, level 30. Ja! Ja, ja, det är level 30. Och vi är inte ens i level 30 än. Jag tänkte inte riktigt på den lilla detaljen.